Mm. Att känna att man är född i fel kropp det kanske inte alltid, när man är liten, är en tydlig känsla. Men det är en känsla som innebär att man ofta inte känner att man hör hemma riktigt, eller känner sig utanför. Och Det är precis vad Louis Sand har levt med i princip hela sitt liv. Louis Sand, som är känd som handbollsproffs med över hundra Handbollslandskamper i damlandslaget, och som i januari gick ut och sa nu slutar jag. och Anledningen till detta var att du hade bestämt dig för att nu är du en han. Ja, mm. Och Det kändes som ett stort och viktigt beslut, förstår jag. Ja. Det går inte att beskriva hur, hur allt känns. Men jag försöker landa i allt detta. Men jag känner mig otroligt mycket mer levnadsglad nu än ja, för bara några månader sen. Mm. Vad hade du trott skulle hända när du berättade? Ja, att folk skulle ta avstånd, kanske. Alltså jag har så mycket... Jag har känt, jag har känt mig misslyckad eh, på det sättet att... Eh, adopterad, och mörkhyad... Du vet, kaka på kaka. Så jag kände bara... Jag kände mig fel. Hela jag är fel. Så har jag känt. Mm. Och Det har varit jobbigt. Alls. Har du kunnat berätta och prata om det? Eller har du burit på det här? själv eh, Rasismen och att vara mörkhyad i dagens värld det har jag ju pratat mycket om. Mm. Och, och sådär. Men den här med att vara född i fel kropp det har jag inte pratat alls så mycket om. Mm förrän nu när jag sitter här och ja, pratar med dig. Ja. Bara så. Och det känns väldigt skönt att få säga det nu? Ja, mm. absolut. Om vi tittar, Du är adopterad. Du var bara fyra månader när du kom hit från Sri Lanka. Mm. Vi har någon bild när du är liten. där. Och vi satt och pratade lite grann. Där ligger den där bilden. Ja, mm. liten eh, tjej som ändå väldigt tidigt kände att jag är inte flicka. Ja. Eh, så länge jag... När jag kom ihåg att jag kunde börja tänka då vet jag att det var något som inte stämde. Och jag kände mig helt enkelt som en kille. Mm. Jag vill vara en kille. Och Det har varit otroligt jobbigt mm. och ångest, ångestfyllt fyllt. i större delar av mitt liv. Jag är fortfarande ung. Så. Men Kunde du berätta det för någon sådär att du kände det här? eller var det alltid varit din egen hemlighet? Ja, min egen hemlighet. Mm. Det var för no några år sedan jag berättade för en av mina bästa kompisar, men jag sa till han att det här pratar vi aldrig mer om igen. Mm. Och det gjorde vi inte heller. Mm. Vilket, jag vet inte om det är positivt eller negativt, men jag vill ha kontroll. Jag är väldigt så med just detta. Jag vill ha kontroll över allt. Vad var det som ledde till att du bestämde dig? Nu är det dags. Eh, helt enkelt så hade jag svårt att leva eh, och eh, ville inte leva. Eh, och Då fanns det bara ett alternativ och då var det att berätta hur, hur det låg till. Mm. Och då gjorde jag det eh, via Utkastpodden då, där jag och mina Roberts, som vi har. Mm. Och, eh, det har ju gått hur fint som helst, allting. Dina föräldrar, och inte minst Emma Berglund, din flickvän som också är ett proffs, ja. fotbollsproffs mm. eh, reagerade på ett helt annat sätt än du hade kunnat tro, eller hur? Ja, alltså, jag trodde väl... Jag vågade inte tänka så långt att jag någonsin skulle berätta det. Alltså Jag kände bara över min döda kropp att jag någon gång kommer berätta detta. Men det var mer min egen känsla, mm. som jag tyckte var jobbig. Och hur ska jag berätta det? Vilket tillfälle? Mm. Jag visste inte jag skulle lösa det. men De har ju, de har nästan blivit förbannade på att jag inte berättat detta innan mm. och nästan blev med sig själva för att de inte har förstått det. Va, vem är du idag då, om du skulle beskriva? Äh, jag är väl samma. Samma Louie. Mm. Äh, men mer... Jag är en öppen och glad, levnadsglad egentligen. Men nu känner jag att jag är det mer på riktigt. Mm. Jag behöver inte fejka. Mm. Nu vet alla hur, vem jag är och hur det ligger till. Du har, du har beskrivit vet jag, tidigare, nu när du har vågat berätta att det har varit jobbigt i omklädningsrummet under alla de här matcherna. Att du mm. hela tiden har känt att du är fel, liksom. Ja. Ehm. Alltså, jag är ju väldigt så här, skojar mycket omklädningsrum och så där. Men jag har alltid känt mig felplacerad. mer. Alltså, det är inte med tjejerna jag vill vara i det omklädningsrummet. Utan, och där blir det allt. Man är naken. Och mm. så där. Så där blir det verkligen på, alltså, rakt upp ansiktet. Mm. Vad, ska man, vad ska man säga? Mm. Du, va, du har tagit ett stort steg. Du har berättat och så tagit ytterligare ett ytterligare steg och mm. förändrat din kropp. Ja, det har, jag gjort. Vad har du gjort. Då? Jag har gjort en mastektomioperation. Mm. Gjort min bröstkorg platt. Mm. Eh, och, och det var viktigt? Ja, otroligt. Mm. För min del. Mm. Eh, sen så ser vi ju alla olika ut, och man eh, har komplex, eller vad man vad svårigheter med andra delar av kroppen. Mm. Så. Men eh, det var ett väldigt stort steg för mig och jag är så glad över detta, mm. att jag har gjort den operationen. Och Vad händer nu? Då? Nu ska du fortsätta den här vägen som du har börjat på. Mm, jag står ju eh, i kö för könsdysfori eh, och väntar på mitt första eh, möte med mm. mitt team. Då. Eh, och Sen så ska jag försöka... Eller jag vill ha föreläsningar mm. eh, och prata om rasism och vara mörk i Sverige och vara född i fel kropp. Och dessutom att säga att man är homosexuell fast man inte är det. Nej, Det där blir förvirrande <hållist>. för, för många. För Du undrade själv vad är jag? Är jag lesbisk, eller är jag hetero eller vad är jag? Jag har alltid vetat att jag inte är homosexuell. Mm. Men jag kände att jag får börja med en käftsmäll och då är det att säga att jag är homosexuell då, fast jag inte är det. Mm. Så jag kan leva hyfsat normalt med att ha en tjej som partner. Mm. Så kanske jag kan leva så under ett tag i alla fall. Mm. Emma, tänker jag på som din flickvän, hur länge har ni varit tillsammans? Ja, oh, frågat mig den frågan, det vet Emma. Hon har koll på datorn. <laughs> Men ungefär? Ja, oh, vad kan det vara? Två år? Mm. Något sånt där. Och hon har tagit det här så positivt? Ja. Oh. Mm. Alltså hon, det hon säger till mig i alla fall är att hon älskar mig för den jag är. Mm. Och det är väldigt skönt att höra. Det måste vara en känsla att få höra det. Ja, oh, absolut. Det har du har på. på. Mm. Alla mina vänner, familj svenska folket också. Jag har inte fått ett enda negativt mejl än så länge. Och jag har inte kunnat öppna allt än, men jag försöker att svara. Mm. Du, eh, vi ska prata mer, och du ska sitta kvar här. För att, eh, jag har bjudit in en eh, psykiater som jobbar just med så kallad transmedicin och möter väldigt många människor som är precis som Louis. och som går och känner att man är född i fel kropp. Och det blir allt fler. Ni ska få höra vad hon säger.